tyvärr så skulle det regna nu, vilket det tekniskt sett gör. Och det är inte bara att jag typ vill vara inomhus på grund av att min equipment kan bli regnig. Man måste sådana olika saker, eller få regnbaser så att säga. Det är också på grund av ljuset, för ljuset är så otroligt dåligt nu. Återigen är klockan jättemycket på morgonen, eller jättemycket på morgonen. Klockan är morgon och den är... Man kan säga så här, jag var uppe hela natten. Men jag har så mycket energi och jag har så mycket saker att göra så att jag vet inte alls vad jag ska ta mig till när jag inte kan sova. Det blir ofta så att jag springer ut och spelar in en YouTube-video av någon konstig anledning. Kolla på dem. De bara är där och ser söta ut liksom. Och som sagt, jag har haft så lite att göra de senaste dagarna så att jag har i princip gått och lagt mig vid... Alltså jag vet inte ens när jag kan förklara. Typ 7 på morgonen har jag i princip gått och lagt mig varje dag nu. Och idag sov jag faktiskt från 7 till klockan 15. Och det är i princip det längsta jag någonsin har sovit. Vilket känns spännande, men det är också väldigt jobbigt. Om jag ska vara ärlig så vaknade jag några gånger under mitten där också. Så man kan inte riktigt säga att jag sov från 7 till 15. Man skulle kunna säga det ändå. Men i alla fall, i dagens video ska vi absolut inte snacka om varför jag är utomhus klockan 3 på morgonen. Eller varför jag sitter och kollar på mysiga, gulliga fåglar. Utan vi ska faktiskt stå och snacka om en helt annorlunda grej. Idag ska vi faktiskt stå och snacka om hur Joakim Lundell och Jonna Lundell var den absolut största YouTube-kanalen inom Sverige under väldigt, väldigt lång tid. Jag insåg faktiskt en grej som inte jag tänkt på i de videoklippen som jag spelade in förut så att säga då. Det är att alla nya människor som kommer in på min kanal på de här videoklippen och ser mig för första gången kommer nog tro att jag är helt galen. Men jag lovar, jag brukar aldrig riktigt vara vaken vid den här tiden överhuvudtaget. Blåser så otroligt mycket här och i princip på varenda ställe jag än går till. Så jag vet inte alls vart jag ska ta vägen nu. Jag har en ny plan. Det börjar snöa, höll jag på att säga. Det börjar regna otroligt mycket mer nu. Kan jag göra en liten sån här? Helt plötsligt är vi här och jag vet inte riktigt hur det där funkar om jag ska vara ärlig, men tydligen gör det. Jag måste ta av mig den här tröjan, på grund av att jag håller low-key på att svettas ihjäl. Ändå om det är så pass kallt ute så att jag frös utan den här utomhus så är det ändå varmt här inne. God morgon Sverige, välkomna till en helt ny video på den här YouTube-kanalen. Idag ska vi som sagt prata om det här med Joakim och Jonna. Och jag har lite spännande idéer angående det här, hur jag ska prata om det och vad jag ska säga så att säga. Och det har jag skrivit ner på ett block som är hemma. Och nu är jag i tvättstugan. Så det här blir lite low-key freestyle. Så vi får se hur upp och ner och vänster och höger den här videon blir. Men jag hoppas att det blir någorlunda okej i alla fall. För att klockan är 3 på natten och jag orkar inte göra om den här. Känner att klockan faktiskt blir okej tid att vara vaken. Jag hoppas att det är okej med den här utsikten för den här dagen. Den där utsikten, den här vyn som ni har här i bakgrunden. Kan tyvärr inte göra så mycket mer nu på grund av att som sagt jag vill gärna spela in den här videon nu. Men jag har inte tid att spela in hemma. På grund av också att min mamma sover, så jag skulle gärna inte vilja göra det, för då skulle jag störa henne. Men jag måste verkligen dra upp ison lite så att ni ser mig i alla fall. Det kan ju vara ganska smart, Kevin. Eller hur? Tänk på det. Jocke och Jonna har ju absolut varit de största youtubersarna inom, eller YouTube-kanalen så att säga, inom Sverige under väldigt lång tid. Nu har Therese Lindgren gått om dem och faktiskt varit den första inom Sveriges community som når 1 miljon prenumeranter. Vilket är helt sjukt egentligen och helt fantastiskt. Och jag vill passa på att gratulera henne och hänvisa er till hennes kanal som kommer finnas där nere i beskrivningen. Både Jocke och Jonnas kanal och Therese Lindgren kommer finnas där nere i beskrivningen. Så det är bara att checka in den när ni känner för det. Många av er kanske redan prenumererar på dem eller sådana olika saker, men du får jättegärna göra det i alla fall om du inte gör det. Gå in och sprid kärlek, de är underbara människor. Och det jag funderar så mycket på, det är just det här att kommer någon överhuvudtaget kunna gå om de här youtubersarna? För jag tänker så ofta på det här med PewDiePie och T-Series när det blev liksom olika, när de höll på att slåss om titeln att vara den absolut största youtubern inom hela Sverige, eller inom hela världen så att säga då. Tekniskt sett blir det ju inte youtubern på grund av att T-Series är liksom inte en person, utan det är ju faktiskt ett helt bolag så att säga. Så vi ser den största youtube-kanalen i alla fall då. Och jag tänker så ofta på just det här, kommer folk kunna helt plötsligt bara explodera på YouTube inom det svenska communityt och kanske till och med komma om de här andra youtubersarna som ligger lite högre upp. Och det tycker jag är lite spännande att tänka på grund av att det kan också ge lite motivation till andra, kanske små kreatörer eller sådana grejer, att det finns ju alltid chansen så att säga. Men samtidigt ska man absolut inte tävla om prenumeranter, det är ju liksom ingenting man ska göra. Speciellt om du vill växa, om det är några bra tips för dig liksom som du kan ha i baktanken, eller bakhuvudet säger man väl. Men det jag tycker är väldigt spännande med det här paret i alla fall som gör olika YouTube-videor tillsammans, det är att de har ju växt så otroligt mycket under senaste tiden. De har växt väldigt mycket under en väldigt lång tid och det var liksom just där Joakim var inte den första som började med YouTube inom Sverige så att säga. Ändå har han lyckats ta sig så pass långt
Så att de har varit absolut största YouTube-kanalen inom Sverige. Nu har de ju till och med gjort ett litet crew, så att säga. De har en kameraman, de har människor som hjälper dem bygga huset. Och liksom, de har massa olika människor som hjälper till inom deras krets, så att säga. Men också väldigt, väldigt fina och goda vänner. Jag tror att det är någonting som också lyfter fram Joakim Lundell och Jonna Lundell som kanal, så att säga. Att de är så ödmjuka på det sättet och... att de inte bara är själva, så att säga, utan att de har det här crewet som ligger bakom liksom, och hjälper till och massa sådana olika saker. Det är väldigt fint och vackert också, gemensamheten, så att säga, och liksom se familjevloggar också på grund av att de har ett barn nu som har kommit, vilket har varit, man har fått följt allt det här liksom, och det tycker jag är jättevackert. Så det är nog annorlunda när man kollar på de här videoklippen som man känner jämfört med typ om man kollar på en vanlig vlogg eller sådana olika saker. Speciellt när man har kollat på dem länge. Då får man en lite så här empatikänsla, så att säga. Och jag tror att det är det som har gjort att Joakim Lundell och Jonna har blivit så otroligt stora liksom på YouTube. Och hur de har växt i själva den här runda kretsen med att få människor som tycker om en och liksom skapa videoklipp dagligen eller göra videor som faktiskt betyder väldigt, väldigt mycket för andra, så att säga. Och det tycker jag är väldigt mäktigt och jag är jätteglad för deras skull. Känns väldigt underligt att stå här och snacka med kameran igen i det här rummet, för det är liksom, här brukar jag bara vara när jag ska tvätta. Men jag kan ge en liten tour. Här har vi två tvättmaskiner, där har vi en och där har vi en till. Sen här bak har vi två torktumlare här. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link no time to waste. Det här är i princip det som finns. Vi kan, om man vill ha en lite så här vattentät kamera eller roligt så här filter. Eftersom att det finns ju inte filter på kameror. Det gör det ju på Snapchat, men det finns liksom inte det på kameran. Då kan man gömma sig bakom den här. Och inte fatta alls varför man sitter här. Jag tror low-key att jag är alldeles för trött för att göra en video nu. Så här sent på morgonen, dagen. Vad säger man ens? Klockan är tre på morgonen. Undrar om det är då alltså så att typ efter ett eller två så blir klockan morgon. Och sen så innan ett eller två, typ vid 12. Jag vet inte. Skriv i kommentarsfältet. Vad brukar du säga att klockan är när den är tre? Är det morgon, är det kväll, är det middag, är det natt, är det dag eller vad som helst? Det beror helt på självklart vilken tid, men jag menar alltså 03.00 så att säga då. Inte 15.00, för det fattar jag att det är dag. Jag tycker att det är väldigt mäktigt i alla fall hur långt de har tagit sig och det är någonting som jag blir väldigt inspirerad av, kan jag säga. Hur de har skapat sina videor under den här tiden där de har haft det svårt eller där de har haft det jobbigt tycker jag också är väldigt imponerande, att de har hållit det här kontinuerliga, att försöka lägga ut videoklipp. De har, när inte det har gått bra så har de försökt med något annat och de har skapat massa olika serier och varit med i tv. De har gjort så många olika saker liksom, ifrån bara det vanliga vloggandet. Och just det att ha den här variationen tror jag är väldigt viktigt. Speciellt när det gäller liksom sociala medier överhuvudtaget. Att kanske ta sig lite vidare. Kanske ta sig in i tv eller ta sig in i radiovärlden. Eller som folk har börjat med podcast och sådana saker, vilket jag tycker är väldigt mäktigt. På grund av att det gör också så att man är inte bara en youtuber utan man har en podcast. Du behöver inte koncentrera dig på att filma, du behöver inte koncentrera dig på kameravinklar eller något sånt, utan det enda du behöver koncentrera dig på det är mikrofonen och vad du ska snacka om. Om du strävar efter att bli som Jocke och Jonna, att du liksom har den drömmen eller sånt, så kan jag verkligen rekommendera dig att ge aldrig upp. Om du vill bli DJ eller om du vill bli kameraman eller vad du än vill bli, fotograf, allt däremellan, så är det bara att köra på. För det är som sagt, hur mycket man än lägger tid på det och hur mycket motivation man än hittar på det, så är jag 100% säker på att du kommer lyckas. Oavsett om inte jag känner dig, så vet jag att det finns ett litet guldkorn i varenda människa som kan göra något otroligt bra och hitta inspirationen i livet och allt däremellan. Ta det från mig som står här i en tvättstuga klockan 3 på morgonen. Kan vi nå 30 likes på den här videon hade jag blivit otroligt glad. Det hade hjälpt mig väldigt mycket inom min sömnkrets att kunna somna tidigare på kvällarna. Ni får det bäst i alla fall, så ses vi i nästa video. Tack för att ni kollade. Ha det bäst. Hej då.